ett minne från en gång för länge sedan, med gnistrande snö ifrån himmelen. På fönstret kristaller som frosten nyss gjort, och bjällror från en släde hördes långt, långt bort. Varmt välkomna att fira julafton med oss här på TV1. Som vanligt så har vi en hel hög med mjuka och hårda julklappar. Och den första, den står här och väntar på att någonting ska hända. Jag har sagt det förr och jag säger det igen. Aldrig glimmar väl julljusen så innerligt som i andras fönster när man är ensam. Jag tänkte på det när jag stod utanför den stora radio- och tv-butiken en ruggig kväll och tittade in genom skyltfönstret. Enorma tv-apparater visade enorma flimrande bilder stumt. Då kände man sig ensam helt bokstavligen. Men här hos mig, här finns det ljud hoppas jag, och här finns det värme till er som längtar efter gemenskap. Men naturligtvis också till alla er andra som kanske just nu har tänt familjegranen och adventsljuset, som slår in den sista julklappen eller tar ut den väldoftande skinkan ur ugnen. Traditioner. Och traditioner kan innebära trygghet och värme. Så känner jag det i alla fall. En tradition som jag inte missar, det är också att jag just nu vid det här tillfället hälsar till mina barn och barnbarn runt om i landet. God jul, ha det bra ikväll. Och just idag så vill jag också hälsa till andra kända och okända som har brytt sig under några dramatiska sjukdomsveckor i mitt liv denna höst. Tack ska ni ha. Och nu ja, nu brinner ljuset igen, precis som det ska vara. Det brinner för alla och en var. Och nu är det hög tid för mig att lämna över till en gammal kär vän och kollega sedan många, många år. Benjamin Syrsa alias Bengt Feldreich. För sen är nu. Nu är det jul. Innan vi börjar vill vi gärna säga från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Benjamin och Musse står som vanligt för programmet. Och nu ska ni få träffa en rad gamla vänner, både Snövit, Lady och Lufsen och andra ni känner. Ja, vi ska också ta er med på äventyr med Kalle Anka, Askungen, Tjuren Ferdinand, Mowgli, Robin Hood och till sist de små skojarna Piff och Puff, som gärna vill berätta om när granen skulle kläs. Just nu sitter det många och väntar på tomten, men vi ska besöka honom och titta in i hans julklappsverkstad. Håll i er nu, ta någon hårt i hand, så ger vi oss av till tomteland. We better hurry up, tomorrow's Christmas Day. Snälla tomten, jag önskar mig en docka. God jul från Molly. Molly kan vara riktigt glad för hon har ätit sin spenat var dag. Santa Claus, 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 Santa Claus
En trevlig sak så här års är alla julkort man får. Och här kommer ett från Askungen som berättar om sin fina festklänning. Vem som hjälper henne? Ja, det får ni se här. Den är väl jul? Slottet. Den kan ju vara fruktansvärt långtråkig och dödtrist och tråkig och alldeles underbar. Oh, det är ju min... Du, hör den äran. Men jag... En sån överraskning. Åh, hur ska jag någonsin? Och tack så mycket. Nästa kort är det Musse själv som har skickat. Och det är från hans campingsemester med Långben och Kalanka. Kör egentligen? Det är ju jag som kör. Det värsta är över. Nu är det nedförsbacke. You'll be coming round the mountain when she comes. You'll be coming round the mountain. You'll be coming round the mountain. You'll be coming round the mountain when she comes. Well. Jag körde ner den sakta och säkert, va? And now from Lady and the Tramp. A dinner date on Christmas Eve with twinkling stars above. A pretty song to fill the night will help you fall in love. Lady Olufsen skriver ett julkort som handlar om en förtrollad kväll. Det var en kväll när stjärnorna lyste och alla var lyckliga. Det var den kväll som Lufsen skulle bjuda Lady på en riktig festmåltid. De gick till Lufsens gamle vän Tony. Den där. Hon
Una minuta, Jacob. Mille diavolo, någon med mig skämtar aprillo. Oh, hallå, Buster, var du varit då länge? Hey, you, dit av vem komma? Caro mio, bara Buster. Jo, giva mig ben till Buster innan han äter mig upp. Si, si, Tani, si, si. Ben komma pranta. Oh, vad var detta? Hey, you, titta! Buster har skaffat ny fästmö. Santa Simplicitas, han skaffat cocker spaniel flicka. Liten vacker signorina Buster. Du lita Tonis råd och flytta ihop med denna där. Denna där? Nej, denna där. Denna, Tony förstår det. Jag kan inte klara språket särskilt bra. Ja. Nu så. Först vi måste fixa bordet. Här kommer benet, Tony. Si, ben. Ben! Sacramento idioto, jag ska giva dig på moppo. Ikväll ska Buster bli oss det bästa huset av. Si, Tony, du bara skippo. Nu ni nix äga. Vad behagas? A la carte? Dinner? Aha, bra. Hey, you. Buster säger att han beställde två spaghetti speciale och massa frikadelli. Tony, hon där inte pratar. Han pratar med mig. Aha, han pratar med dig. Du var chef. Mamma mia, hon där börjar tala mal. Vara så goda. De godaste spaghetti i staden. Djungelboken, just när han för första gången träffar björnen Baloo. Dooby-dooby-dooby-dee-doo. Ja, det är en dooby-dee-doo. Det är en dooby-dee-doo. Jag menar dooby-dooby-dooby-dooby-dooby. Från Snövit och de sju dvärgarna kommer nästa klubb. Vill sitta under en korkek och lukta på blommor.
jag känner på mig att de... Robin Hood! Jag ska ge honom. Jag ska ge honom. Så fick Robin Hood sin Marian till sist. Slutet gott som i de flesta sagor. Odelari, odelari, hoppsan, vilken dag. Odelari, odelari, hoppsan, en sån dag. Nu ska ni få återse gamla bekanta, nämligen Piff och Puff. Den här gången ska... Nej, vänta, så menar jag inte. Kan ni inte istället berätta om när ni skulle klä granen? Maybe how you decorate your tree. Wait a minute, wait a minute. Vänta, vi förstår inte vad ni säger. Okej, då visar vi det istället. Show us. Men... ingen jul utan en överraskning. Så, varsågoda. Här kommer en. Skynda på och visa Tigers film. Allihopa! Tyck och Piff!
kompis! Titta vad jag har fått! Ett brev! Ett brev till mig, bara mig! T-I-G-E-R! Det blir tiger! Ja, jag undrar vem det kan vara ifrån. Från min alldeles egen familj. Jag visste att jag hade en stor, enorm familj. Full av farbröder och fattrar och ett far tigrar och tre männingstigrar. Och de är alla som jag. Kan ni föreställa er hundra och tusentals med tigrar? Alla studsande som kring där uppe i vårt stora, gigantiska släktträd. Och det är den här delen som jag tycker bäst om. De saknar mig något fruktansvärt. Och de kommer äta på mig imorgon! Imorgon? Aj då. Åh, tiger. Det ska bli så kul att träffa dem. Så, var exakt stod det? Exakt, det finns ingenstans för att med oss tigrar måste man läsa mellan raderna. Jag kommer att få träffa min familj. För hela min familj kommer att få träffa, ni vet vem. Den allra bästa saken med tigrarna, det är bara jag. Det är bara jag. Nu när tiger var så glad kunde inte hans vänner låta bli att känna sig, ja, lite bekymrade. Tiger! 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 Oh, hej där, du! Vad håller du på med, Tiger? Oh, jag bygger ett familjerum utanför mitt hus. Så att min familj ska kunna få rum. De måste ju bo någonstans efter den stora släktträffsfesten. Festen? Ja visst. Åh, boy, det kommer att bli toppen. Det står här i brevet. På tal om det, vill du att jag ska läsa det en eller tre gånger till? Kära tig, de kallar mig kära. Det är genant, eller hur? Så som vi tigrar håller på och berömmer och smickrar hela tiden. Ja, men... Kära tiger, hörde du det? Vi tigrar kallar alltid varandra vid våra första namn. Klä dig varmt och du är så oroliga för mig. Ät ordentligt, ta dagen med leende, ta hand om dig. Och här kommer den bästa biten. Du kan alltid räkna med oss. Nu kommer vår andra överraskning. Okej, när vi har kommit över bron är det bara en timme kvar till palatset. Bra, för tror eller ej, men jag behöver ett bad. Jag tror dig. Vad sa du nu? Inget. Kusko! Kusko! Ja! Fort, hjälp mig upp! Jag tror jag struntar i det. Är det okej? Okay? Gick det bra? Ja, jag tror det i alla fall. Bra! Där fick du för att du bröt ditt löfte! Ja! Och där fick du för att du kidnappade mig och tog mig till din by, som jag fortfarande tänker utplåna. Tafsa inte! Varför riskerade jag livet för en självisk överklasslingel? Jag trodde det fanns något gott i var och en, men du har bevisat motsatsen. Buhu, nu känner jag mig så stygg, mamma. Om jag hade låtit dig dö där i djungeln så hade alla problem varit lösta. Lustigt, du är både ful och korkad. Nu gör vi upp det. Damerna först. Nej då, lugna dig. Jag har en idé. Får jag din arm? Okej. Okay. Och så den andra. När jag säger nu, trycker du mot min rygg och så går vi sakta uppåt. Beredd? Nu! Det där gjorde du med flit. Skärp dig! Vi måste samarbeta om vi ska ta oss ur det här, så följ med i min takt. Beredd? Höger fot! Vänta, höger för dig eller för mig? Spelar ingen roll. För mig. Varför just för dig? Okej, för dig. Beredd? Okej, jag är med. Okej. Höger.
vänster, höger. Det funkar! Titta inte ner! Lyssna på mig, lyssna på mig! Höger, vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger! Åh, nu då, herr geni? Jag jobbar på det. Okej, så här gör vi. Sträck på nacken. Så jag når repet där uppe. Och hur vet jag att du inte bara dumpar mig när du har grepp om repet? Du får helt enkelt ta och lita på mig! Tänk vilken tur att du inte är en stor fet knapp, för då skulle det här bli mycket svårare. Nästan! Jag har det! Det sitter fast! Stressa inte, ingen brådska här. Skorpioner! Toto! And now I would like to share my memorable moment. When you wish upon a star, it symbolizes faith, hope, and all the things that Christmas stands for. So this is my... Och nu till slut förbereder Benjamin Syrsa och jag oss för årets sånginsats. If you just believe... Ser du skönmanen blå, har du en skoj, kan du bo en gäng. Like a boat out of the blue, fate steps in and sees you through. When you wish upon a star, your dream. Från oss alla till er alla en riktigt god jul.